När jag har varit och rest någonstans så brukar jag oftast åka buss. Liksom det är skog, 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 skog. Och sen efter ett tag så öppnar det sig. Du ser älven och så ser du bron över till Finland. Och då känner jag så här, men nu är jag hemma. Jag heter Mia och är 22 år. Har bott här nästan hela mitt liv. Flyttade 3 år för att gå gymnasiet i Luleå. Och sen så flyttade jag tillbaka. Flyttade ihop med min sambo. Så köpte vi hus och så fick vi barn. Och där är vi fortfarande. För det är inte så länge sedan. Det bästa med huset är väl kanske att de har bevarat gamla trägolv och gammalt kök som jag tycker är väldigt fint i 50-talsstil. Det är väldigt positivt här att det finns så mycket hus här och som är billiga att köpa. Och du behöver kanske inte fundera en miljon gånger på om du ska köpa hus, utan det känns ganska självklart. Just nu är väl alla mina fritidsintressen lite åsidosatta, för att all tid går ju åt henne. Men annars tycker jag om att sjunga och tycker om att gå på loppisar. Och sen tycker jag om att fixa i huset också. Och umgås med kompisar. Och jag kanske var lite orolig när jag skulle vara föräldraledig att det inte kommer finnas någonting att göra. Men mina veckor känns som att de är mer uppbokade just nu än när jag jobbade. Det finns en familjecentral, det finns babysim och de ordnar alltid massa olika aktiviteter för alltså, familjer med barn. Så att jag har väldigt mycket kompisar i min egen ålder men också äldre. Det är också en stor fördel med Övertorneå att jag ligger så himla nära Finland. Även fast du bara åker över en bro så känns det som att du kanske åker lite längre bort ändå. Och så får vi ju språket, vi får ett extra språk nästan gratis om du växer upp i en familj som pratar finska. Men även fast du inte gör det så hör du ju det. På familjecentralen så är vi mer folk för att folk från Finland kommer dit. Det är nästan, vissa dagar kan det vara hälften från Finland och samma på babysim också. Så det är hur kul som helst. Det är kul att bo i Övertorneå, jag tror att det är ganska viktigt om man ska trivas på ett ställe. Att man ändå känner att man har roligt och det finns saker om du vill göra.